Hej vänner, här är vi med i en klassrumslektion. Jag har med mig Sara här, ett fantastiskt holländsk halvblod som är här i träning. Var en ganska extrem häst för inte så länge sedan. Där hon bodde och hade väldigt svårt för allt. Koncentration, stå stilla, lasta var väldigt, stort sett omöjligt. Bli duschad, rida utan att stressa sig och sånt kunde hon inte. Men hon har varit här i träning nu i ett par månader. Och jag tänkte visa lite, såklart ser ni hur långt vi har kommit. Men det jag tänkte visa, för hon är en extrovert häst. Och hon är vanligtvis en vänsterhjärnig extrovert häst. Kan såklart bli stressad, men för mestadels är hon vänsterhjärnig. Vilket betyder att hon är väldigt påhittig och väldigt mycket framåttänkande i sitt huvud. Så jag kommer använda lite hinder vi har här ute för att göra det intressant för henne. Dels ge henne ett mönster som hon kan tänka på och som hon kan följa. Plus använda det med variation och utmaningar och sånt, så att hon också blir stimulerad. Men fokuserad och koncentrerad och vara med mig. Så vi kommer att gå igenom lite saker med henne. Men det börjar ju med att jag ska upp på henne. Hon är ju en alldeles för hög. Så jag kan inte få mina ben helt upp. Det är en liten sak man kan göra. Lära hästen att ställa sig här. För här kan jag få upp mitt ben. Så jag kan sätta benet in här. Ta tag i tyglarna och manen. Och sen upp. Och så är jag på henne. Så lär din häst att bete sig som en partner. Det är riktigt, riktigt nyttigt när vi ska träna. Okej? Så det jag kommer att göra är att jag kommer att rida ner, om ni tittar här. Rida ner till de två trästammar där. Och då kommer jag cirkla runt om dem åt båda håll. Och sen så ibland när det känns riktigt bra så kommer jag stanna. Ibland kommer jag också göra det att jag byter och rider ner till den här hög med grenar som är där nere. Och så gör jag samma sak där, rider runt i cirklar och ibland stannar när det går riktigt bra. Sen har jag med mig en god vän, en dedicator som är här på Hästakademiet. Som kommer att göra detsamma och följa med mig liksom. Så hon har en del av sin utbildning och träning här också. Fordi hon har en häst som är väldigt lik henne här, lite mindre, men en hopphäst. Och hon kommer att rida barbacka och också bara i grimma här. Så att ni kan se två olika typer av hästar. Men med samma pattern som vi kommer att rida, samma mönster. Och vad vi kan göra för att dels träna det in i människan, dels träna det in i hästen. Och vad det är bra för. Okej, okay? Så vi sätter bara igång. Och så ser vi hur det går. Och du följer bara med. Så vi gör det för att sätta det upp för succé. Med hästar som man har tränat mycket från marken till exempel. Så gör jag det nu och jag beklagar att jag står med ryggen till. Men jag rider in i mitten av den cirkel jag vill rida i. Och sen så gör jag det precis som när jag står från marken. Då ska jag skicka henne på en cirkel. Så backar jag henne ut. Så här. Backar henne ut där jag vill ha henne. Där. Och så flyttar jag hennes framdel ut på cirkeln. Och sen så går jag framåt. Okej? Okay? Och grejen är här att hon ska gärna fatta det här patterns som vi håller på med. Så det ska gärna bli så att hon fattar att hon ska gå en cirkel utan att jag behöver styra henne. Så regeln är att jag kommer att gå här framåt. Och hålla min hand här. Och så är det egentligen bara min kropp som är. Och klarar hon inte det så lyfter jag och svänger henne tillbaka på cirkeln. Klarar hon inte det så lyfter jag och svänger henne ut på cirkeln igen. Och som jag berättade i början, henne här, hon är en vänsterhjärnig, en extrovert häst. Och hon är vänsterhjärnig, vilket betyder att hon vanligtvis också har lite viljestyrka, lite egensinn.
och inte alltid vill göra det människan gör. Så vi har såklart gjort det här innan. Och det jag gör för att styra, det är att jag vrider med min överkropp på cirkeln. Så min överkropp, den är liksom kurvad på cirkeln här. Och så trycker jag ner med insidan benet, så jag trycker rakt ner. Klarar hon inte det, som här, hon har gått bort, så kan jag lyfta och säga hej, lyssna på min kropp. Så lyfter jag bara tyglarna för att säga det. Detsamma, om hon nu går in på cirkeln här, kan du se, så lyfter jag och så trycker jag henne ut igen. Där. Ut på cirkeln och så framåt. Och så går jag runt. Ska vi se om vi kan ha den här killen här. Flytta han här. Han är väldigt intresserad. Och samtidigt ska jag försöka göra det så jag inte tappar fokus. För att då kommer hon att tappa fokus. Särskilt henne här. Som är så pass extrovert att hon har lätt för att bli distraherad. Det var ett av hennes stora problem. Men när det nu går bra som är, så kommer jag göra det att jag kommer att lyfta, flytta rumpan undan och så gå in i mitten av cirkeln. Och det är här jag stoppar. Det är här jag liksom säger till henne, nu är det avslutat. Precis som när jag stod på marken, så vill jag backa hästen ut, skicka hennes framdel ut på cirkeln, låta henne gå runt, försöka inte att mikrostyra. Och sen när det är avslutat, så vill jag flytta rumpan under och be hästen komma in till mitten av cirkeln. Och detsamma gör vi här. Så det jag gör nu, det är att backa ut. Yes. Där. Så flyttar jag framdelen. Ut på cirkeln där. Och så går jag igång. Men denna gången så ber jag henne om trav. Och samma sak gäller. Jag styr med min kropp. Och jag trycker ner med mitt vänstra ben nu. Alltså det som är på insidan av cirkeln. Det trycker jag ner med. Och så är det henne som liksom ska fatta. Så det klarar hon jättefint. Kan ni se? Ingen krångligheter där. Och hon gjorde det ganska snabbt. Så det betyder att hon är extrovert. Så ber jag henne liksom höja på det lite för att göra lite variation. Och samma sak gäller här. Där. Jättefint. Klarar hon också jättefint. Där missar hon lite. Och så stoppar jag henne, flyttar rumpan under. Och går in och ställer mig här i mitten. För att hon ska lära att det finns ett avslut på den här cirkeln. Det finns ett avslut på det mönster vi gör. Och avslutet där inne i mitten. För då är det lättare för henne att komma ihåg. Så nu vill jag att du gör det. Bara i skritt först. Och kom ihåg, även om du inte har stigbyglar, så föreställ dig att du trycker neråt. Fordi det kommer att göra det att om jag trycker ner med det här, den här benen här, så kommer det att flytta hela hennes revben åt sidan. Vilket gör det lättare för henne att driva med bakbenet och kurva sin kropp på cirkeln. Yes, så snyggt. Du backar där. Jag rider in här i mitten och står. Och så framdelen ut och så ut på cirkeln. Yes. Så leken är alltid, vi ska försöka inte använda tyglarna. Vi ska försöka inte använda sticken här. Men vi använder vår kropp och vi använder vår tyngd. Där. Så rakt upp och sen sticken. Yes. Och så fort hästen är tillbaka på cirkeln, så låter vi henne vara. Så tar vi sticken upp och handen ner igen. Jättefint. Och jag rekommenderar att göra här som vi har gjort. Börja i skritt. Sätta upp för framgång. Liksom börja i skritt. Och få till det riktigt bra i skritt. Och sen avsluta det genom att komma in i mitten. Och då kan du ta den andra varven. Och går det riktigt, riktigt bra, men så ökar du till trav. Går det riktigt, riktigt bra, men så ökar du till galopp. Men inte börja med galopp bara för att vi tycker det är kul att galoppera. Du kan bara avsluta och så komma in i mitten. Yes. Där. Och sen så kan du ta armar och varva runt och testa trav. Och Roma här, hon är också extrovert. Men hon är mycket mer balanserad mentalt och emotionellt än Sara är. Men hon är fortfarande extrovert.
Och sen har de inte gjort den här leken så himla mycket. Så det betyder att du får gärna korrigera henne lite oftare. Så det är bara liksom, du gör typ bara så här med tyglarna, bara bump upp samtidigt med. Så först upp i trav, yes. Riktigt fint. Och det viktiga är bara att vi håller vårt fokus i vår kropp och i vår sinne. Och det är det som hästarna på sikt följer. Så det här, det går riktigt, riktigt bra. Riktigt bra. Där. Så se om du kan släppa tyglarna lite mer. Så vi, för eftersom det går så bra så har vi lite mer tillit till henne. Ja, superfin. Så du kan avsluta nu. Så du lyfter bara tyglarna rakt upp. Flyttar rumpan under. Yes. Och avsluta. Det är fint. Riktigt bra. Så det är liksom, det är det början. Det är grunden på just det vi kommer att göra. Att få in cirkeln riktigt, riktigt väl. Så kan vi se, hinner jag har gjort det en del innan. Roma och Matilda har också gjort det lite innan, men inte lika mycket. Men de kan det ganska bra nu. Och de fattar det ganska snabbt. Så det vi gör det är att vi ska inte tjata ut samma sak. Utan vi ska liksom steppa upp det. Vi ska höja nivån lite. Så det vi kommer att göra det är att vi kommer att ta en cirkel runt om här. Och när det känns bra så byter vi och så går vi där borta. Så det jag kommer att prata om nu är också att rida mer i harmoni för att få in det. Men vi använder de här mönster och de här grejer som vi har gjort. Men vi tränar nu på harmoni. Så samma sak gäller. Jag backar ut. Här. Backar ut. Så för att vara en extrovert så är det svårt för henne att flytta framdelen. Men här, jag går ut här och sen så börjar jag direkt i trav. Där. Så nu är vi ute på cirkeln här. Och det som jag vill att ni ska tänka på och kanske titta på, det är harmonin i hennes gångart. Så hon är i en trav. Vilket betyder att hennes ben rör sig i två takt. Och de rör sig diagonalt. Så just nu så rör hon sig så att höger bak och vänster fram. Alltså de två här. De rör sig upp och ner samtidigt. Och höger fram. Höger fram och vänster bak. Rör sig upp och ner samtidigt. Jag måste ha träffat hostknappen. Eller också är det bara mycket pollen eller någonting sånt. Okej. Okay. Så tillbaka till diagonalen här. Hennes vänstra fram och höger bak rör sig upp och ner samtidigt. Och hennes höger fram och vänster bak rör sig upp och ner samtidigt. Och om jag ska vara i harmoni med henne på en höger volt. Så volten vi har här, jag rider runt till höger. Då måste jag alltså driva med hennes högra bakben. Det här. Och det betyder att jag ska synkronisera mitt upp- och ner rörelse med hennes högra bak och vänstra fram. Okej? Okay? Så varje gång hennes vänstra framben och högra bakben reser sig, då reser jag mig. Varje gång hon trampar ner med vänster fram och höger bak, så sätter jag mig ner. Då betyder det att jag är i harmoni med henne i traven. Ska jag då byta volt, så gör jag det att jag bumpar och så reser mig upp med en annan. Och så rider vi runt den andra vägen. Okej, okay, så nu kan ni se. Nu reser jag mig upp och sätter mig ner med höger fram och vänster bak. Så alltså de två här. Så kan ni se, upp, upp. Nu tappade hon fokus lite här. Så där. Så det är en fråga om harmoni. Att jag reser mig upp och sätter mig ner med hennes diagonaler när det gäller trav. Och grunden till att vi gör så, det är för att den här diagonalen är anpassad
för lättast möjligt att gå i galopp. Så till exempel om jag nu vill gå i galopp, hålla cirkeln, hålla vänstra våld, så ska jag i princip bara sätta mig ner och börja galoppera i min kropp. Och så är jag i harmoni med henne. Där. Och direkt igen i harmoni. Så där. Så det jag vill, som vi ser, nu har jag steppat upp det lite, både i trav och galopp. Men samtidigt så fokuserar jag på harmoni. Så vill jag nu till exempel ändra det lite, så bumpar jag och så rider jag hitåt. Och så blev hon osäker. Kan ni se det? Helt plötsligt så, nej, nu var det en ändring. Så bara det var nog till att utmana henne emotionellt lite. Så då gör vi det att hon ska inte ha någon rädsla för detta. Så jag ber henne gå framåt. Men jag kommer inte liksom att tvinga henne dit. Jag ber bara att hon pekar sin nos ditåt. Där. Så då ändrar vi strategi. För helt plötsligt så var hon inte så självsäker som hon var där vid den där. Utan jag ville hon ska hitta hitåt. Och hon ser spöken inne i skogen, även om det inte finns någon. Samtidigt så har hon en stor yta där ute, vilket potentiellt hon tror att hon ska dit. Hon tror hon ska väldigt långt, och då det räcker hennes självförtroende inte till. Så det jag gör här för att ge henne säkerhet, det är att jag tar henne på ett mönster som hon känner. Där, vilket är en cirkel. Så jag börjar om, precis som jag gjorde där. Och tar henne på en cirkel här. Bara för att ge henne någonting hon känner igen. Exakt samma grej. Så som ni ser, när hon kommer hitåt så lyfter hon huvudet. Tar öronen bakåt. Och hon tror att der är någonting som kommer efter henne. Runt här. Då kommer öronen framåt. Huvudet kommer längre ner och hon tittar in där. Okej? Okay? Sen så kommer vi hit så blir hon lite mer osäker. För då kan det potentiellt komma bakifrån. Okej? Okay? Så gör jag det. Jag svänger hennes framdel in på cirkeln. Hela vägen runt. Och så går vi den andra vägen runt. Bara för att ha en liten ändring. Men det är fortfarande samma sak. Så vi har inte avslutat leken än. Där jag har sagt game over. Nu ska vi in och stå stilla i mitten. Utan jag vill gärna bara ge henne lite säkerhet här. Så att hon kan klara av det. Så vi kan använda bägge ställen här. Så det var fortfarande lite så. Jag väntar med att avsluta tills jag känner att ja, nu är hon bra igen. Nu har hon mer självförtroende. Nu klarar hon av det lite bättre. Där var det bra. Där skakade hon huvudet. Fortfarande huvudet lågt. Ingenting där. Så avslutar jag här, flyttar rumpan, säger game over och går in och ställer mig i mitten. Och här var det lite smart liksom med flit att peka huvudet där mot det hon potentiellt är rädd för. Okej? Okay? Så Matilda, om du gör det, du cirklar där, en, två, tre cirklar i trav. Och sen så byter du liksom, nu ska du inte rida lätt, men du ska få till det att du på något sätt byter diagonalt. Så när du rider runt till vänster till exempel så trycker du ju ner här. När du vill byta riktning så byter du så du trycker ner med höger ben och sen svänger du till höger. Okej? Okay? Så nu ser vi vad Matilda hon gör. Härligt att backa där. Flyttar fram delen. Och sen ut på cirkeln. Så nu rider hon runt till vänster. Där. Och ut i trav. Hon har ett starkt fokus. Yes. Det är riktigt snyggt. Ja. Så där byter hon händer. Riktigt fint. Ja. Så runt där. Riktigt snyggt.
Och så fortsätter hon runt här i ett par cirklar. För att ge Roma liksom en känsla av att ah, det är detsamma vi gör fast bara ett nytt ställe. Ja. Flyttar rumpan. Vad är det? Och ett litet puss. Så vi kommer att fortsätta här. Det vi kommer att göra nu är att vi rider följer John. Så du följer bara efter mig. Men på en bra bits avstånd så är inte hon, Roma, kopplar på Sara. Men att du liksom håller ett fokus i att följa efter mig. Och det jag kommer att göra är att jag kommer bara cirkla runt här. Och när jag känner att det går riktigt bra så byter jag och så rider jag dit och cirklar runt om där. Och så byter jag igen och cirklar runt om här. Och även om hon skulle börja galoppera så fortsätter du bara trava och rida i samma spår kan man säga i linje. Om du vill galoppera det får du gärna göra. Om inte hon känns bra så ska du hålla kvar dig på ditt padden. Så till exempel om inte hon känns bra på cirkeln så fortsätter du på cirkeln. Och när hon då känns bra så avslutar du. För att liksom säga det var allt jag ville. För att visst, jag har sagt att vi ska följa John, men det är inte viktigt att du följer efter mig. Utan det är viktigt att du tar hand om relationen. Så en riktigt bra fråga. Om det inte går bra, eller känns bra, jamen så ska man inte göra något nytt. Så ska man stanna kvar i det man håller på med och se till att få det att kännas bra. Och avsluta så hästen liksom fångar eller fattar att ah, okay, det var bara det jag skulle göra. För det gör man en ändring, till exempel när man byter från här till där. Ja, men så kan det hända mycket och hästen dels glömma vad det var den gjorde här och därmed bara komma ihåg att ja, det känns inte bra. Och sen så blir det något nytt där som blir ännu sämre. Som till exempel med henne här, när jag ändrade från trästammarna och hit, då var det en helt annan häst helt plötsligt. Då fick vi göra något annat, för det kändes riktigt bra där, men det var det här som inte kändes bra. Och då stannade vi kvar här. Okej? Okay. Vad sa du? Jag kör till höger här. Jättebra. Super. Handbilen. Så här, nu har jag ökt till trav. För att hon känns ganska säker. Hon har fortfarande lite huvudluft där. Som där till exempel. Då får hon lite energi. Men är det så att jag ska rida om en annan, så gör man det alltid på utsidan, inte på insidan. Så till exempel om Sara, hon blir väldigt, väldigt mycket pigg och framåt. Jamen så rider jag höger om Matilda och Roma. Så den sakta, den långsamste häst håller alltid insidan. Ja, jättefint. Så det jag väntar på det är att Sara kan klara av just den här lilla biten här. Och vara avslappnad. Och inte lyfta på huvudet så mycket och inte liksom sätta upp hastigheten. Men hålla rytmen. Där kunde hon hålla rytmen riktigt bra. Så nästa gång vi kommer runt så gör jag en ändring. Och så rider jag den andra vägen. Så du har ett helt varv runt innan du följer med mig. Där så jag byter. Och så rider vi den andra vägen här. Och så rider vi ner till dem här. Och så fortsätter jag här. Ska vi se hur det kommer att tajmas. Ja. Jättefint. Så helt plötsligt så blev Sara den mest långsamma. För det här, det var ett ställe hon kände till. Nu drar hon sig lite mot Roma. Så jag gör det att jag tar och svänger henne lite mer inåt. Så jag gör bara en kortare cirkel. Och så ska vi ha bort han här. Där.
Sådär, så vi fortsätter här. Så det här, det känns redan bra nog till att jag ville kunna skifta. Men det jag gör, det är att jag skiftar inte cirkel eller diagonal, utan jag rider bara rakt fram här. Och så vill jag gå vänstra om grenbunken. Och fortsätta runt så. Där. Bara för att få den lilla variationen att det inte alltid är riktningsbyte och diagonalbyte. Där. Ja, det känns bra. Så nu byter jag igen. Där fick hon upp lite hastighet för hon visste att vi skulle hit. Hon kände att jag hade bytat. Så det var riktigt, riktigt bra. Superfint. Ja, då missade hon. Så nu byter jag igen. Upp hit. Ja, det fattade hon riktigt bra. Kan du se, hon sänkte huvudet. Där sänkte hon huvudet riktigt bra. Hon även saktade av. Riktigt fint. Nu följer jag efter. Så ökar jag till galopp här. Och så testar jag rida rakt ner här. Nej, det gick inte. Så då ska jag ha lite bättre fokus och lite tidigare. Så där missade hon lite. Där kände hon inte av. Där var hon lite för fokuserad på allt möjligt annat. Så här. Yes. Svinga lite snabbare. Så där vill hon gärna dra utåt. Se om jag kan göra en lite mindre cirkel här. Där var det bra. Där kändes bra. Så nu kommer jag rida ut till höger om Matilda. Och rida rakt här. Ner till den andra. Där fattade hon det. Och så rider vi runt om denna. Så det är en riktigt utmanande lek. Både för hästar och människor. Särskilt när man rider tillsammans. Två personer som är här för att man ska hålla sitt eget fokus. Man ska hjälpa hästen att hålla fokus. Plus att man ska hålla lite koll på vad den andra gör också. Inte krocka och det inte blir fel och hästen inte kopplar på den andra och sånt. Så det är en riktigt, riktigt utmanande lek för både häst och människa. Och väldigt stimulerande. Så här till slut, då fick hon en riktigt härligt mer lyftad galopp. Och mycket mer sakta. Och det vill jag gärna ha. Så därför så avslutar jag här. Och även Matilda fick riktigt, riktigt härliga cirklar där. Så hon valde också att avsluta där. Så jag hoppas att ni fick ut av det. Om du kommer hit, Matilda. Jag hoppas att ni fick mycket ut av det. Jag vet, Sara här, hon är nu lite trött. Det är varmt idag. Och att rida så här, det är krävande för dem mentalt. Inte så krävande fysiskt, det är bara varmt. Okej, okay? Så vad fick du ut av just det här? Vad var viktigt för dig i det här lek? Att hon höll sig lugn, ja. Ja, att hon kunde liksom hänga kvar och fokusera på dig istället för att koppla på Sara, även om hon liksom stirrade iväg och blev lite snabbare och sånt. Mm?
Jättebra. Och det är det som jag förklarade här. Det är jättebra att leka tillsammans med andra, inte bara rida själv. Men det kräver också lite annat. Det är lite mer utmanande att man verkligen pressar sig själv till att hålla fokus och pressa hästen till att hålla fokus. Så det är riktigt nyttigt. Samtidigt så hoppas jag att ni såg lite det här med diagonalerna i trav. Jag kommer att förklara det igen. Men hur vi rider i harmoni med hästen för att göra det lättare för dem att förstå vad som kommer att hända. Så till exempel när jag travar så har hon två takt. Och det betyder att hennes ena framben och ena bakben reser sig och trampar ner samtidigt. Så vänster fram och höger bak reser sig, går upp och ner samtidigt. Och höger fram och vänster bak går upp och ner samtidigt. Och vill jag rida till vänster, jamen då ska jag vara i harmoni med vänster bak och höger fram. Så jag ska gå upp och ner samtidigt med de två. Vill jag rida till höger så byter jag, så är det höger bak och vänster fram jag ska gå upp och ner med. För att rida till höger. Och det är för att anpassa mig till att vara i harmoni med henne inför galopp. Och också till att kunna göra det här att använda just diagonalerna till att ändra riktning. Och lära hästen att lösa den pussel och fatta det. Och samtidigt kontinuiteten i att det är detsamma vi gör. Det är en cirkel runt om en sak. Ger säkerhet till hästen. Så hon hade lite issues där nere. Och bara det att hon kom ut på en cirkel och fattade. Okej, det är detsamma vi gör där. Då kunde hon på sikt klara av det mer och mer. Och även kunde klara av det i galopp. Så jag hoppas att ni fick ut massa utav det. Och också att ni fick massa utav det. Och ni är alltid välkomna till att kontakta oss. Ställa frågor till de här videos. Annars så ses vi på nästa lektion.